Jag heter Ann-Sofie och jag jobbar med byggnadsvård den här sommaren. Byggnadsvård för mig, det är ju att man inte byter ut allting, utan att man kanske tar hand om byggnader. Man byter det som behöver bytas. Man behåller det som fortfarande fungerar. Jag tycker att det handlar jättemycket om miljön. Att man behåller de resurser, alltså att man inte slösar på resurser. Det handlar ju även om att man vill bevara en kulturmiljö, men jag tycker att alla kan ha ett byggnadsvårdstänk när man bygger. Att man istället för att ta bort en vägg så kan man ju spara reglar om träet är friskt och trä är ett fantastiskt material som håller länge. Så att lite mer sparsamhet på det som finns. Man väljer material ut efter det som är hållbart, som går att byta ut och som är bra för miljön och där också bra för människorna. Använder man gamla, alltså, tekniker och metoder som man använt länge, så vet man också vad det ger för effekter. På söndagarna så har jag haft byggnadsvårdsträffar för allmänheten, och då har ju alla som har varit intresserade kommit hit. Så har vi pratat lite grann om färg och fönster och vad man kan göra för att underhålla sin fastighet. Använder man gammaldags färger så har man ju du fortsätter träet att andas. Då har både linoljefärg och slamfärg har ju den egenskapen att eftersom att de är gjord på naturliga råvaror så samverkar de med träet. Så att efter ett regnfall så har de en chans att torka upp och bra. Byggnadsvårdslovaktiviteterna som vi har haft för barn handlar ju framförallt om att de får lära sig känna verktygen lite grann. De har fått testa på att måla. Och då känns det ju bra att man vet vad det är naturliga grejer. Vi har använt fisklim istället för vanlig trälim. Och att man får en förståelse för hur konstruktioner och hur man får saker att sitta ihop med varandra. Vi har byggt lite lådor och pratat om hur man byggde hus förr och vad det är i det byggandet som man kan behålla idag.